någonstans där vilken fart han istället ska loppet. Ja, men verkligen, och som sagt, han är ju bara, det är bara fyraåringen med i det här loppet, och han visar ju verkligen att han är under rätt utvecklingskurva, om man så säger. Det är inte så att han briljerade från början och sen stannade upp, utan han har ju fortsatt och utvecklats jättefint för varje start den här hästen, och det är verkligen en härlig individ. Skå på idag, får du se vad det innebär. Har du sett upp vår? Ja, jag tänkte precis exakt samma sak. Folket börjar våga se ut här på publikplats, och det har faktiskt slutat det där. Ja. Ett fyraårigt lopp som körs för att hedra Ragnar Thorgren, en av de största på Åby Travet och i svensk trav. Här kommer vi mot 5-5. Mycket jämn inledning i tvåan av fyra mål upp Sysenator innan det finns 2 Patent Leather, rätt MS Triple J. Gabriel Hopsson vinner spetskampen med 2 Patent Leather, leder före stallkamraten 1 MS Triple J. Via spåren kommer 5 Rufy, 3 Melby Glader, ner som 3 på innan, 4 Borups Senator. 2 i andra spår, 9 Mr. Hill, 3 ute för 10 Sarenfals och Alessandro Bocciadoro ut i tredje spår med 6 laddar. Ja, det är nummer 3 Melby Glader som är i tredje spår här nu och på väg fram för Robert Berg, och kommer väl ta på spåren utvändigt. Men då är Alessandro Bocciadoro också på väg i spåren med nummer 6 laddar, och Robert Berg kommer ju att bli avlöst här. 10-6 första 5 har jag garanterat en tuff löpning för 6 Zlatan som först nu är nere i andra spår. Snett ytter de ledande 2 Patent Leather som han för Björn Goop. Får vi se hur Patent Leather hanterar medeldistans? Ja, det får vi se. Jag tycker i alla fall att han ser helt okej ut nu i ledningen här för Björn Goop. Sandra var inte nöjd med honom innan, men det är ju väldigt storstegad häst också, och ju fortare det går ju bättre ser han ut, tycker jag i alla fall. Ja, men jag tror att det är vattenpölen där, Göran. Det är en hisklig vattenpöl där mitt på upploppet, och jag tror att det var där de vinglade till. Varvet efter kilometertiden är med 11,8 under gården. 10 Sarenfals stöter från grön för Rickard Skoglund. Tidigt avancemang från Sarenfals. Takondeo alltjämt sist i fältet för Adrian Congini. Hur kan Kivström göra? Och till slut sådan och ut i tredje spår. Ja, han satt och funderade ett tag där och ville absolut inte gå tidigare än vad han behövde. Men nu gick han i alla fall ut i tredje spår. Det blir bra. Ja, det blir jättebra, och Rickard Skoglund får ju en perfekt rygg där med sin Sarenfals. Bra tryck på grejerna, 1500 meter efter 11 och 9. 2 Patent Leather leder med 6 slattan utövligt. Först i tredje, 9 Misselén, 2 i tredje spår, 10 Sarenfals, 3 i tredje spår, 11 Tacone Deo. 6 slattan, har bränt sitt bästa krut, va? Ja, det har han nog. Han är fortfarande duktig där på utsidan, även om stilen inte är den allra bästa. Och Patent Leather ser inte ut att ha så mycket skadat för Björn Goop. På gång i spåren, 9 Misselén, 10 Sarenfals, 11 Tacone Deo. Sätter nu in slutstöten för Adrian Contini. Här kommer 9 Missing Hill, här kommer 10 Sarenfals, här kommer 11 Taekwondo, 4-5 hästar på linje, längst ut 11 Taekwondo, det är 9 Missing Hill, 10 Sarenfals, 11 Taekwondo, 9, 10, 11, det är Contini, det är 11 Taekwondo. Ja, han visade återigen hur bra han är. Det där var en ordentlig spurt från Taekwondo. Han vann sprintermästaren, han var ännu bättre senast, och idag visade han igen hur bra han är. Och ro, så roligt att se honom prestera på den här nivån. Han följer upp vinsten i sprinternästan att gissa om Ludvig Cogini är stolt. Ja, det är klart att han är det. Segerglädje och stolthet kan man väl se på dig nu? Ja, som jag sa innan, att vi älskar den här hästen, och vi trodde långt att det skulle finnas en bättre häst. Men nu och så är han ju läggs bak, och de höll jämt hårt tempo, så de höll hela vägen in i mål. Och han gick ju fantastiskt bra över upploppet. Och men själv har jag inte sagt att jag tror inte att sko på eller av inte har så stor tyngd som för den här hästen idag. Det var skönt att jag fick rätt. Och Adrian var ju inte så nöjd senast. Hästen gick ju över ljusfart ut i galoppen då, men det måste kännas extra bra att få sätta dit den nu. Ja, men man visade enorm kapacitet senast, och det är klart så fanskade vi alla besvikna på att han galopperade. Men vi ska inte bli skyldiga på hästen, och det var ju typiskt racing incident som kan hända. Så att, det var inte hästens fel, och idag visar vi vilken klass hästen är. Hur ser framtiden ut? Vad kommer hända? Nu kommer han att få en paus, det har vi bestämt oss för. Han kommer få en paus. Nu har han ett stort mål kvar, och det är ju Bridge Crown som går i november. Så nu får han en paus, där får han läka ihop och sova lite, och sen då kommer jag att anlända till Bridge Crown. Kul. Skitkul. Ja, men det är klart. Det förstår man när man ser en sån här fin häst och en sån här fin insats. Ja, men verkligen. Han gör ju grymt bra hästen, och så blir
säger alltid det här, tänk på det som är den sista, det är så snöpligt, man vill så mycket då på hemmaplan.